Hej, jag heter Robin Holmberg Allerud. Det här är min hamburgare, McMild & Cheese. Ba-da-ba-ba-ba, I'm loving it. Jag gick in på McDonald's och sökte jobb. Skulle söka jobb. Så såg jag My Burger, liksom chansen att hur ser din drömburgare ut? Något sånt stod det. Så jag gick in, kollade liksom, tillverkade min burgare. Och sen, ja, så vart det min, som det blev. Sådär, nu, det här är liksom precis som på bilden. Kolla här, ska vi se vart det är. Får jag smaka? Ja, absolut. Det är bara att käka. Okej, vilken ska jag ta ut då? Vilken är bäst? Ja, exakt som på bilden. Ta den här så du får en orörd. Så? Jajamän. Vi får se, så här. Oj, trött. Ja, som du ser, det hamburgare är speciellt att käka, men och nu tillåter mig att prata med mat i munnen, men vad som är kul här är att man verkligen känner dem, tack, att man verkligen känner de olika smakerna. Det är två stycken olika typer av ost här också, och cheddarosten, ja precis. Ja, min burgare heter McMild & Cheese, och anledningen till varför den heter så, det är för att ja, det talar egentligen för sig självt. Hamburgaren är mild, hamburgaren är ostig. Hemma så, jag bor tillsammans med min lillebror. Och han gillar verkligen att laga mat. Så att jag egentligen får inte laga mat. För att lagar jag mat så äter inte han den maten. För att han vill ha det på sitt sätt. Och då äter jag det för att han gör det så himla bra. Jag tror den kommer gå hela vägen. Och det säger jag inte för att jag säger det, utan jag säger det för att jag tror verkligen det. Men det finns en eller två burgare som jag har sett. Och det är bara att jag har tittat på dem, hur goda de ser ut. Men sen vet jag inte hur de smakar. Men jag lät ju folk i köket också testa min hamburgare. Och nästan alla i köket tyckte den var liksom satt verkligen perfekt, min burgare. Och det ger mig ännu mer liksom bara, nu kommer jag vinna verkligen så. Men man får inte hoppas för mycket heller.